Jag är här med en ny Let's Play. Och i den här Let's Playen har jag tänkt göra några kittel. Det ska bli roligt. Exakt när vi går in här så ska jag göra några kittel. Så att jag ringer igen här. Det är inte fullen. Så har vi inga fjärdar. Men det är ju så. Jag tror att man gjorde så. Japp, så var det också. Och så har vi en kittel. Nej. Där ska den inte stå. Ska stå här. Alltså. Bugg. Nu ska jag hämta vatten. Jag kan göra en oändlig vattenkälla också. Nämligen. Och vi tar typ där. 1, 2, 3, 4. Sen så tar man en vattenhink. Hämtar. Och lägger. Och då är det ju fullt i den. Nej. Då behöver vi bara en till. Och sen blir det fullt. Så. Fullt. Sen så är det väl bara att ta. Och då blir det oändlig vattenkälla. Så då kan vi hämta hur mycket vi vill. Där har vi det. Och så kan vi färga typ kläder. Och om man ångrar sig så är det bara att doppa i kittan. Och sen när det blir tomt i kittan så är det bara att hämta i vattenkällan. Så att. Där har föremålsramar. Plus de här som sprängdes. Just ja, nu har vi glömt en sak. Torches i vårt hus, det har vi glömt. Så att där och typ där. Ja. Sop. Ska se. Så stoppar vi det. Så, där har vi dem. Sen, så. Jag tycker att våra lesbler blir bra. Jag tycker inte det är något fel på dem. Plus att jag är på fredlig. Lite dåligt. Men nu har jag fått på mig upp så att nu borde jag komma. Vad ska vi säga? Vi tar ett svärd. Vi tar fläskkotlett. Och det var ganska svårt att säga långsamt. Fläskkotlett. Det låter lite konstigt. Det är sant. Sand. Det är sant. Det är sant. Vänta. Ja, nu är och så är det att skeleton kan få klara uppdraget långbåge. Roligt som bara den. Vi ska se uppdraget så har vi det ett långbåge. Men då har vi där, långbåge. Family. Nej. Nej, Creeper. Jag har aldrig sådär något mer. Jag har varit arg på dig. Jag har ruskat arg. Alltså de är så här helt tysta. Man kan aldrig se när de kommer. Plötsligt kommer de fram bakom ryggen och bara springer.
här. Så där. Typ här kan vi ha någon cool sak. Jag kan inte veta vad vi ska ha. Men nu har vi alla möbler vi behöver till... nu behöver vi mer... aj, nu behöver vi en stäv. Nio plus nio. Nu... och jag glömde tiden. Så här får bli extra lång den här lesbien. 30 minuter. Eller jag menar... vi kan ha 10 minuter. Bara för att det går typ 5. Så. Där går det. Och sen ska jag... jag måste ta min miniräknare. Medan jag drar lite så här med musen. Men nu ser inte jag vad jag håller på med. Nu sitter jag. Oj. System. Dator. 9 plus 9 plus 9 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1. 31. Nej, 31. Vi som bara har snål med 32. Kommer bara ha en kvar, vilken osis. Vad ska vi då göra? Jag vet inte, men vi har ändå ett förtrollningsbord kvar också. Så. Vad vill ni spela på oss? Vad vill ni? Vad vill ni? Era äckliga skeleton. Skelettus. Och nu har jag fått pilar på mig och det var inte roligt. Och det var inte roligt. Vad är det här? Vad vill du ditt äckliga skeleton? Oj. Jag har lite HP vi hade kvar. 17. Gott. Hur känns kortlet? Så då tar vi den. Sen, det var då bara kom en creeper bakom ryggen och bara boom, där borta är en creeper. Nu är jag ganska rädd faktiskt bara för att creepern kan sprängas. Och så... vad vill du? Vill du spränga? Vill du med mig? Vill du med mig? Vill du med mig? Så, kom. Ja. Nej, inte än. Nej. Det var så svårt som bara den. Jag kunde stängt av mobs alla gånger. Det där skulle han inte. Wow, vad konstigt. Lyssa mig. Och så tänkte jag leta efter lite kol i våran. Sen tänkte jag leta upp en ny mine. Eller street mine kanske jag skulle göra. Vad jag kommer göra. Tror jag i alla fall så bör jag göra. Innan jag ser. Och den här har vi aldrig gått i. Jo, det har vi. Först tyckte jag så kol här, men så var det inte. Så kol brukar finnas här nu. Nej, det där var konstigt. Jag tänker göra en ordentlig stenfarm också. Då behöver man lava paket, men det har vi. Så att det är inget att få det för. Om vi hittar kol så blir jag glad. Glad som choklad och vad jag vet så är det. Att det borde finnas kol här. Nej. Jag hade precis den klassen jag kommer ihåg. Alltså det var typ Let's Play 2. Eller Let's Play 3 där någonstans. Han satt där. Kunde du spåna creeper? Vänta, mörk här någonstans. Ja, där nere kanske. Där.
är det. Kanske jag vill spana för att här är ganska mörkt. Bra spanat. Jag kommer att tänka på den här låten Revenge heter den. Den har Kupa. Oh man. Att man då sitter här och kan fatta den så. Ni kan få höra den. Låten kommer hoppa igång om 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oh man, so we're back in the mind of the ticket swinging from side to side, side to side. This disco grooving more open, find some diamonds tonight, night, diamonds tonight. Hey, you hear a sound, turn around and look up. Total shock, feels your body. Oh no, it's you again. I can never forget those eyes. Cause baby, tonight, in the creepers just belong again. Cause baby, tonight, in the underbeat shout and over again. Over again. And run until it's done. Don't stop in the morgue. Cause baby tonight, the creepers just spill over again. Det är så himla bra. Oj. Tror jag vet att jag stänger av det. Om vi trodde att bara ljudet bröts så var det inte så. Nu hör jag Minecraft. Inte igen. Jag hörde inte på ljudet på det. Ja, hörna. Säg att jag får en fjäder. Nej, ja men. En, två, tre, fyra. Ja, fjäder! Fjäder! Grymt nice! Så nice! Jag kommer ihåg att när jag sprängde mitt hus, den lät bli en grundiga faktiskt. Eller den. Det bröts. Jag spelade aldrig in när det hände. Jag spelade off cam alltså. Fy sjutton, jag var läskigt när det hände. Så behöver man papper, så behöver man läder. Och sen behöver man bläck. Så att jag gör mig så här. Jag tror att jag minns rätt nu. Japp, så var det. Bok och gåspänna, äntligen. Så har jag en fjäder över, oh, vad nice. En läder, nej vi har ingen mer sugarcanes, men okej. Och, hur många piller har vi? 6 plus ingenting, 6 har vi då. 6 plus 0 är ju 6, så. The creepers are spill also over there. With baby tonight. And I will let it out in over again. I'm far from on the sun, down on the sun comes up in the morning. With baby tonight. And I will let it out in over again. On the sun, down on the sun comes up in the morning. Åh, det här ser så fint ut. Alltså, och så kan man stoppa ner sina verktyg där om man tröttnar på dem. Så, oj, och så stöter de iväg. Det är så himla coolt. Titta på det här. Puff. Hej ho.
realize I go in over again, over again. Mm, jag har de här ställningarna så att det, ni är inte vana vid dem. Sen drop item letar jag efter. Jag vet nästan inte vad det heter på svenska. Det är så här, släpp block, släpp föremål via. Kul ska det vara på för